Välkomna till All Outdoors Adventures. Idag sitter vi här i båten och vi bottenmittar lite med leja mitt ute i, ja, vi sitter i båten. Ja, pausen. Än så länge har det inte blivit något. Jag har kastat lite med den här. Sen har jag trollat lite. Vi får väl se. Vi sitter här en stund. Jag har lyckats få med mig batteriet idag faktiskt. Jag har batteriet här. Så det är till den stora kameran. Så vi får väl hoppas det blir något. Man vet ju aldrig. Jag har även med mig GoPro'n ifall det blir action. Men vi får väl se. Än så länge så är det rätt så dyrt faktiskt. Men man vet ju aldrig, det kan ju trycka till rätt vad det är. Ja, jag hör mig om det händer något mer. Ha det gött. Ja, nu släpper vi, metar vi lite. Låter vinden gå däråt. Nu släpper vi lite på botten här. Jag hoppas du ser lite. Vi har drivit här nu fram och tillbaka här ett par gånger. Det är nog tredje eller fjärde gången jag driver. Så jag funderar faktiskt på att börja trolla igen. Det här gav inte så mycket. Mer än två bottennapp. Men frågan är om inte jag ska köra till andra sidan bron och trolla bort på det hålet. Trolla på det hålet alltså. Jag tror jag ska göra det faktiskt. Jag ska köra under bron. Och köra däråt, på det hållet. Ja, jag kommer tillbaka om det händer något mer. Ha det gött. Ja, jag sitter med långärmet idag för jag har bränt mig lite. Än så länge så har det inte blivit något i alla fall. Nu kör jag med den stora kameran. Vi kör med lite siling här och sen har vi kastat lite. Jag har kastat med den vid Stin. Westins shed tease, men än så länge så har det inte blivit något. Men vi jag ska vara här en stund till, sen ska jag faktiskt trolla lite tänkte jag. Så får vi se hur det blir med det. Men än så länge så är det ju en trevlig dag på sjön i alla fall. Försöka få. När jag kommer hem sen kör ner till macken och se om jag kan få tag i en sån säkring. Ja, jag körde fast ankaret med innan. Jag fick köra full patte bakåt för förlusten. Det var så det knakade i repet, men det höll i alla fall. Så det fastnade mellan två stenar i ett hål eller något. Men det lyckades vi för den. Det var lite jävligt men det gick. Så det är sånt som händer. Här har rätt mycket sten här i orten med. Så att ja. Som sagt var, jag står en bit ut från bron faktiskt. Jag är nog en 50-100 meter ut från bron. Så jag kastar åt alla möjliga håll, får vi se om det kan ge något. Annars återkommer jag om det händer något mer. Har det gått så länge. Nu har jag bytt drag. Nu har jag Nilsmaster på den. Och sen en lite djupgående, mer djupgående på den. Får vi se om det blir bättre så. Så vi får hoppas det blir något. Jag är på andra sidan bron nu. Nu kör jag mot Hulevik. Var jag är exakt det vet jag inte. Men någonstans mellan Tornebron och Hulevik kan man säga. Någonstans där är jag väl. Då får vi hoppas att det trycker på något. Det verkar vara det är jävligt segt idag måste jag säga. Det är mycket sänkt.
Det verkar inte vara någon vidare fart på att... Jag ska köra fram till den ön här borta. Och sen ska jag slå en loop där. Sen kör jag nog på andra hållet. Tror jag. Om jag inte får någon annan idé för mig. Om inte det funkar så får vi köra till Husby och köra lite i år. Men... ska vi nog. Jag börjar ta i lite mer i vinden med. Det har blivit lite högre vågor. Men på andra sidan bron är det ju inte så jättemycket. Kan ju inte vågorna få som fart. Här däremot på andra sidan, det är ju hur långt som helst som vågorna kan få fart. Så ja. Jag återkommer om det händer något mer. Jag ska inte tråka ut det med massa dödfött snack. Men jag återkommer om det händer något. Har det gått så länge. Ja, då kom regnet i alla fall. Då kanske det blir lite bättre fiske. Det regnar inte så jättemycket. Det är ingen skyfall, men... Det kommer lite regn i alla fall, ni ser själva. Att det regnar en hel del. Men det är ingen som har dött av något regn. Så vi kör väl på här. Jag har vänt nu, så nu kör vi mot Tornebogen. Så får vi se. Om det blir något mer, eller om det blir något överhuvudtaget, jag har inte fått någonting, ja. Vilket är lite konstigt faktiskt. Man brukar alltid kunna pilla upp någon abborre eller något annat. Men idag har det varit. Men det kan ha varit ett regn som har hängt i luften som har gjort att det inte har klaffat redigt. Men nu börjar det regna redigt. Ja. Kommer bli en jävligt blöt gubbe innan jag är i hamn. Det kan jag ju tala om för. Jag är ungefär 2 kilometer från Tornebro på andra hållet. Och jag ska x antal kilometer på andra sidan. Så jag lär bli blöt innan jag kommer i hamn. Jävligast är telefonen, men jag får lägga den under här. Jag har lagt telefon och kamera, allting där ligger under här. Och skyddat, jag har en stor kamera, så den har jag lagt under och skyddat. Nu har jag GoPro, filmar med den. Jag har bytt inställningar på den här, jag är nyfiken hur inställningen blir, för jag försöker få en bredare bild. Så det inte blir sådana här kanter på filmen. Jaha. Lite blött blir det ju allt. Ja. Det börjar bli lite blött. En aning. Jodå. Ja, vi får nog ta tak av linsen. Ja, för att se hur det blir blött ut. Det blir en skiftning för det bara blir så det kommer igång, men jag tror inte detta lilla gör någonting. Jag kyler nog inte av vattnet så här vidare. Ja, det var ju inte mycket terräng. Okej. Okay. Jag har ett framför mig nu. Och här skvätter lite, men framför mig. Där regnar det bra. Men förhoppningsvis så rör det sig bortåt. Så slipper jag det. Det vore ju allra bästa.
släpper regnet. Det var väl självaste helvete. Så. Ja, det kom ju lite regn. Det var som man blev lite fukt. Ja, jag återkommer om det händer något mer. Om det händer något. Ha det gött. Gilla, dela, prenumerera så hörs vi. Ha det gött, hej. Ha det gött, hej.